Ja. Då ska vi titta om vi hittar påsen som vi lägger. Kommer det komma någon va? Ja. Så mycket godis. Hej Sofia, vad är det här? Kan du hämta? Är det en annans? Leia, har du hittat? Okej. Vi får så, vi ser den gott. Så, yay! Får du ta den? Pengar! Tycker du om det också? Mm. Oj, finns det legobitar? Så mycket. Så mycket. Vi hittat något roligt nu, Lea.